Jag är lite förkyld och lite sådär och har lite ont i halsen. Som alla vet så är snart höstlovet slut, i alla fall för mig. Och som grädden på moset så tänkte jag självklart göra en hal. Jag har varit iväg på höstlovet och jag har varit i Danmark. Och där hittade jag en liten leksaksaffär. Det fanns panduro och allting med där. Men jag gick bara in på en leksaksaffär. Och självklart så köpte jag med mig lite slice. Och jag hade med mig lite slice också. Men jag tog inga foton eller någonting för att... Ja. Nej, det är inte fint förut. Nu har jag plockat ner alla hästar här i. Så jag ska bara fota mig. Så, jag köpte 3 stycken slice-saker. Om jag inte berättat detta tidigare så får jag inte köpa mer hästar för att mina föräldrar tycker att jag har för mycket. Men jag gör ju det i smyg. Har ni inte förstått det? Men de jag har här nu är inga hästar. Utan det är gubbar. För att jag kände att jag behövde lite mer till gården. Så att vi börjar med den första här. Vilken ska vi ta? Vi börjar med här. Han här. Det är då en pojke som håller en pinne. Som jag antar ska kasta den till en hund. Så att ja, han kommer väl vara här på gården och kanske leka lite. Eller vara, ja, eller bara allmänt ha en syster eller något som har en häst här. Nästa är den här lilla tjejen. Lilla och lilla, hon är ganska stor. Hon har hot på sig. Men hon håller in kamera som man kan ta ner och ta upp. Och, ja. Jag tycker det kan bli jättefint när man tar så här höstfoton. Man bara... men hon är ganska fin. Så att ja. Kommentera gärna till de två barnen. Och sist men inte minst har vi en veterinär. Eller veterinär då. Jag tänkte att man behövde det för att om någon häst blir sjuk så... Ja. Det kändes bra att hitta såna här gubbar för att där jag bor så finns det inte så många såna här gubbar. Som bara står. Utan där jag bor så finns det ju bara typ den här och ridläraren. Sara, ni vet. Yep. Det här var allting jag köpte. Oj, jag kan lite på det. Allt jag köpte. Och i danska pengar så kostar de ungefär... så kostar de 49,90 eller 49,50 danska kronor då. Och om man tar över det så här typ till svenska så blir det ungefär 70 kronor. Ja, något sånt där. Men jag tyckte det var värt det. För att jag tror inte han här går att köpa längre. Så det kändes bra ändå. Så att, ja. Tack för att ni tittade på den här korta halen. Tumma upp om ni vill ha fler hals så kommer det, jag lovar. Japp. Men vi hörs. Hej då!